Hej och välkomna. Idag ska jag laga vegansk ananaspaj. Nu ska vi gå igenom ingredienserna. Vi ska ha mjölkfritt margarin, ekologiskt havremartlagningsbas istället för crème fraîche, vaniljsocker, bakpulver, krossad ananas, socker, mjöl, vetemjöl och banan. Och allt det där ska in i en pajform. Vi ska ha 150 gram mjölkfritt margarin. Ja, vi ska ha 1 deciliter socker. Tre deciliter mjöl. Ska ha 2 teskedar bakpulver. Och börja med att smälta smöret. Så lägger vi det åt sidan, låter det svalna. Då ska vi låta ananasen
rinna av. Så jag har en sil som jag ska hälla upp den rivna eller hackade ananasen i. Så låter vi vätskan rinna av. Nu ska jag fortsätta med degen. Smöret, eller mjölkfritt margarin, har svalnat av. Då tillsätter jag mjöl, socker och bakpulver. Så rör jag om så att det bildas deg. Så trycker vi ut degen i formen. Vi gör pajskal. Se till att kanterna blir väldigt fina. Så avslutar vi med att trycka med gaffeln. Skapa lite spår. Så, då var den klar. Ja, då ska vi blanda till smeten. Och då tar vi
den här ekologiska havrebasen som är som crème fraîche. Socker. Vaniljsocker. Och istället för ägg så tar jag en banan. Bananen gör att smeten hålls ihop. Så tar vi den avrunna ananasen. Så blandar vi ihop allt. Så tar vi och fyller den här pajformen med degen. Med den här smeten. Så fördelar jag smeten jämnt. Så, nu ska det här in i kylen i en halvtimme. Jättegott!